Jag sitter här med U19-förbundskaptenen Fredrik Holmgren som ska presentera sin trupp till kommande VM i Hamburg 8-12 maj. Hur är läget? Det är jättebra. Jag är här på Distrikts SM och har sett härliga matcher och nu är vi klara med truppen. Det känns bra. Om vi ska prata lite truppen i stort, hur har ni tänkt? Ja, vi har jobbat med en trupp sedan Moseläget som vi hade i maj förra året. Och redan där kände vi att vi hittade rätt med stommen som vi har följt. Och det är egentligen den stommen som har följt oss hela året nu i Växjö och i Borås. Så vi är väldigt nöjda. Vi har en bra bredd, vi har toppar, en otrolig styrka på forwardsidan. Och vi kan laborera där och hitta bra formationer. Det är, om jag räknar rätt, 9 av 20 spelare som har SSL-rutin. Hur viktigt är det i det här sammanhanget? Det vet jag faktiskt inte. Dels för att det är mitt första VM själv. Då. Men jag tror det viktigaste är att de har viktiga roller i sina lag. Att de får ut någonting. Sen givetvis så är ju styrkan i SSL-spelet, närkampsspel, viktig att ha med sig. Om vi kollar på truppen då. Vi börjar med målvakterna här. Vad säger du om dem? Två jättebra målvakter, två målvakter i form. Båda har gått långt i sina klubbar nu. Måns fick vinna SM-guld igår, stod inte då men har ju fått stå i slutspelet och varit starkt delaktig. Filip vann för andra året i rad innebandyfesten i SM-guld med sitt Örebro. Båda är ju matchvinnare i sitt spel men har ju olika styrkor. Måns stor och trygg, Filip är mer reaktionssnabb och aktiv. Backsidan då? Bara 6 backar? Ja, där har vi ju... Vi har valt 6 backar som vi tycker funkar bra ihop. Vi har några par som har spelat tidigare. Men sen har vi också på både forwards och centersidan personer som skulle kunna spela back när vi behöver förändra spelet på och kanske kliva upp mer eller så. Tobias Lindström är med. Han har en period med skador bakom sig. Hur är läget med Tobias? Ja, jag pratade med han idag och det är jättebra. Jag är väldigt glad. Han var ju med redan förra året som ett år yngre då. Och sen har han haft otur med en skada. Men nu är han tillbaka stark och jag hoppas verkligen på att han kan leverera. Vad säger du om backarna i övrigt då? Ja, men de är stora och starka. Jag fick följa A-landslaget när de tog guldet i Schweiz. Så där var ju en nyckel tycker jag att man hade stark backbesättning. Både med boll men även fysiskt närkampsspelet. Och vi har stora starka backar men vi har också de här Tobbe och Jesper som är duktiga på att driva upp bollen. Okej, och centersidan är väldigt rutinerad när det gäller SSL-spel. Ja, där kanske då den här närkampsspelet blir viktigt då. De är starka centralt, de här 4 som jag valt, där Sebastian Palmqvist är en sån som bidrar med fart och verkligen kan spela det spel vi vill med korta spelavstånd och mycket rörelse. Hur har just hans framgångar i Mullsjö, är det viktigt att få med i laget? Ja, återigen så är det ju de som får viktiga roller och han har ju spelat deras första formation i tiden. Han är van att få vara med när det ska avgöras. Så, han hoppas jag kommer att kunna leverera stort. Hur ser det ut centermässigt? Alltså, har det varit svårt att välja ut de här 4? Nej, egentligen inte. Även där så var ju de 4 starka redan på Bosön. Vi har ju då även på den positionen 4 olika spelartyper som kan bidra med olika sätt. Så att, men vi är väldigt nöjda. Forwardsbesättningen tittar vi på nu då. Den ser ut så här. Vad har du att säga om den? Ja, den är otroligt stark. Vi har även här då jobbat i princip hela året med samma spelare. Vi har bra rightare, vi har bra leftare som båda kan hota med avslut men även är starka i spelet utan boll. Plocka ut någon här som du är värd att nämna. Marcus Ekengren är givetvis en sån som syns och har gjort viktiga mål för oss. Han är van att avgöra, han vinner även hand om i Örebro här i JSM. Och han blir viktig just för att han är van att finnas med där. Sen har vi ju spelare Albin Sjögren. Har ju en enorm förmåga att finnas där när det ska avgöras. Men jag kan rabbla nästan alla. De är vana matchvinnare. Är det skönt att valet är gjort nu då? Ja, men det är väl. Vi har trott på de här stommen som vi har haft. Och sen när vi har fyllt på dem med spelare så har vi jobbat med dem som kan bidra på ett annat sätt än vad de andra kan. Och när vi hittade rätt som vi kände då i Borås och började titta hur det har sett ut i slutspelet både på JAS och i SSL. Så det här tror vi på. Det här kommer att vara ett bra lag. Hur ser uppladdningen ut nu då fram till VM? Ja, nu hoppas jag att de här
som haft en längre säsong får återhämta sig lite grann, men håller igång hela tiden. De som har fått kliva av säsongen tidigare har kört på, hoppas jag. Vi har ju haft en 30-mannatrupp här nu någon vecka. Men sen träffas vi här i Helsingborg den 2 maj. Och då är vi här tills på söndag när vi då bussar ner. Eller om det var måndag. När vi bussar ner till Hamburg. Då har vi 2 dagar där nere där vi får värma upp inför Schweiz då, på onsdagen.